Ja men tjena som hans, det är Domis här och välkommen till en ny video. Idag kör vi på mappen Alaskan Village. Och är min andra tagning idag. Och det var lite surt hur detta har gått. Nu blir jag fistad. Där är en kemistensvärd bakom, längre bak. Så vi undviker lite höger. Åh, är det här? Åh nej, jag vet att någon tog en dubbel, eller en tier 2 bakom mig. Ah, ja. Så det här är min andra tag. Låt inte bli en tredje. Okej. Okay. Så ja. Hejsan. Det är jag som är Domis. Nej men ja, så det har lite problem idag. Lite surt faktiskt. Vad hände första? Just det. Första var Moonbase. Jag har råkat fejla. Som ni vet förra videon. Som sagt, många av er vet. Så förra videon så rekordade jag med min tack för sponsor. Med min headset-mikrofon. Och då var jag på att göra typ en gång till. Men som tur var så reagerade jag typ en sekund. En halv minut in i gamet. Bara, nej, jag kom på att jag inte bytt mikrofon. Och så bytte jag då. Och sen andra gången var på en Valleyside University. Det gick bra, jag hade faktiskt 7 armor bars. Sen mötte jag en hacker som hade någon knockback. Jag kan lägga upp bevis, eller jag vet inte, jag får nog inte det bevis mer. Men han blev bannad i alla fall. Och jag reportade han. Jag slog han typ 10 gånger. Det blev ingen fight riktigt, och det bara stod där, vi slog varandra. Och sen direkt efter det så kom det ett team av hackers som sedan blev bannad från en mod som var in-game och spectator dem. Så det var lite surt faktiskt. Båda var verkligen så här. Team av hackers var legit hackers. Och alltså de var riktiga hackers. Och grabbar jag mötte var också riktiga hackers, vilket var lite tråkigt, så det gamet blev förstört. Annars var det ganska bra på gameplay än så länge. Men ja, det blev som det blev helt enkelt. Åh, nej. Åh, shit, hur. Det var lite jobbigt. Där är. Jaha. Intressant. Över detta har vi 20 pilar. Det är ganska bra läge här. Jag kunde ta han. Ja, vi kör på. Vänta, vem jagar han nu? Jagar han en full armsnubbe? Eller blir han jagad? Jag vill ju komma med. Låt mig komma in i fighten också. Dela, va? Låt inte mig vara med. Man bara allting för sig själva. Okej, så nu ska vi försöka få i alla fall en härlig kommentar och gameplay här, men jag måste verkligen sätta igång och jag har inte käkat frukost än. Är klockan 20:12, ja, så ja, känner att jag, om jag misslyckas så kommer jag dra ner och göra det. Men förhoppningsvis kan jag bara få gameplay här, recordingen. Och det är så jäkla varmt ute idag, så jag kommer dra också dra ut. Vilket är lite, för då kan jag bara rendera videon medan jag är ute. Ja, det är för varmt. Det är typ, jag orkar inte. Men vad gör vi? Låt mig slåss lite. Snälla, hallå. Leor. Skjut en pik kanske för hans uppmärksamhet. Eller fortsätt han. Han reagerar inte ens. Hallå. Vad som låter ute. Jag bara hör någonting. Okej, så det där måste vi. De här två måste vi döda. Det är typ ett måste. Och där Ulias ser inte ut att ha ett svärd heller. Jag vet inte vad han gör, han har inte ätit ett tag heller. Han har inte ätit någonting. Så här måste jag kunna få snart. Det här är bara ett springgame. Ja men, vi drar på till lapa-gamet. En får duga. Nej, kolla bara, vi bara springer en efter en efter en. Den ena jagar den andra, jag jagar. En jagar den längst fram. Jag jagar nästa. Det är roligt om det har någon som jagar mig också, det hade varit lite extra kul. Kolla, där bara han äta. Men så överlev. Okej. Äh, det fick han. Clean up crew. Så det där gick ju väldigt bra. För ja, nu har vi helt plötsligt bra armor. Nice. Så jag vann det där. Typ halv. Jag vet inte riktigt, det var inte precis svårt att vinna. Det var bara att komma för mig. Jag var bara att komma bakifrån om man dör dem. Typ det. Men härligt, då fick vi helt plötsligt en ganska bra bra armor, och vi kan faktiskt ha en chans att vinna detta game. Och det är faktiskt bara 5 kvar. 4 kvar till och med.
Så det här var intressant. Fick jag lite pilar. Vi får nog Boseman i finalen. Jag har sugit idag med att slåss. Jag har inte kunnat slåss för 5 öre. Nej, det har inte gått alls. Så förhoppningsvis kan vi göra bättre. Jag tycker ju bara dö så. Vänta, vi går typ lite av leather armor. Så att jag ska testa, det blir lite kul den här taktiken. Alltså det är ingen så här ovanlig taktik riktigt, men det är ändå liksom, det är värt att köra. Nej, det var inte där. Var la mina grejer? Var det här? Någonstans. Damn, måste jag liksom. Oh, nice. Hon undrar varför jag gör så här. Så finns ingen riktig anledning. Jag ska kolla ifall det går att lura folk att jag har jättedålig armor. Alltså, jag vet inte vad vi gör just nu. Nej. Jag ska lägga ner dem här i finalen. Så, alltså, han skrämde livet av mig. Det är mig. Oh, wow, han pilar mig. Jag orkar inte fightas. Jag ska ut honom och bara köra en vän i finalen. Ja, det gör vi. Okej, du död. Han jukar inte mina pilar. Alltså, han bara sprang rakt fram. Det är nästan den bästa juken. Då! Nej, det kommer inte gå. Oh. Perfekt. Vänta, det kommer in här. Ja. Oh, nej, ta inte han. Ta inte han! Nej, men skojar du! Ja, oh, men här har man fort. Nej. Wow, wow! Det där var jag inte beredd på. Wow, han... Jag var inte beredd på det där. Jag bara vände mig. Shit, vad skrämd jag blev. Wow, och så fäller jag mig ihop. Nej, vad pinsamt. Ja. Ännu ett misslyckat game. Det känns som att jag får väldigt många misslyckade games nu för tiden. Jaha. Wow, det var ju skitkul. Shit. Oh, fan, vad skrämd jag blev. Nej, det här var ingen roligt game. Jag blev skrämd flera gånger. Det här får duga. Jag måste dra, alltså. Ja. Tack för att du kom på den här videon. Lämna en like. Wow, vad skrämd jag blev. Jag bara vände mig. Boom, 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 så dog jag. Det här var inte kul. Ah, shit. Ja. Tack för att ni kollade på den här videon. Lämna en like ifall ni gillar den. Kommentera vad som helst. Prenumerera. Så ses i nästa video. Ha det bra. Vi ses.